Anton, ni har varit ute i skogen idag, förstår jag. Ja, vi har varit ett ganska stort gäng, det var nästan 20 stycken, eller 20-tal. Jag hann aldrig räkna alla exakt hur många det var, men vi var många faktiskt, det var bra. Och ni letar stenar? Ja, vi sökte spår efter kratern här i mest på södra kanten av kratern i morenen. Hörru, vad var det för typ, eller vad ska jag säga, vilka kunskaper hade de förut som var med dig idag? Inte hade de några speciella förkunskaper, ska jag säga, att de var intresserade bara. Det var ju fint att se att så många var intresserade och kom med, att inte var det några speciella kunskaper från början. Mm. Tycker du att de lärde sig nu på en dag att hitta någonting som var intressant? Ja, jag hoppas ju det i alla fall, att nu sa ju många att nu vet vi vad vi ska se på och vad som är intressant ifall vi, när vi gräver hemma eller vad de gör, så de, många var nöjda med det, att de nu vet vad som lönar sig att anmäla och vad som kan vara intressant. Hittar ni någonting idag som är intressant? Vi hittar en sån här kambrisk sandsten och så två tre andra stenar som jag nu tar med mig då, så får vi se ifall de kan ha någonting att göra med nedslaget. Kan du ge en liten snabbkurs om någon tittar på TV och vill lära sig någonting? Ja, det kan ju bli. Det finns ju några olika stenar eller bergarter som kallas då impaktitbrexia eller impaktitsmälta, som då har bildats vid nedslaget. De kan man hitta i morenen. Sen finns det den här kambriska sandstenen som har bildats i kratergropen under efter nedslaget. Ja, det är alltså då sand som har samlats i gropen och kompakterats med tiden av trycket i en bergart. Det här är en sån här brexia som man kan hitta här kring Södertjärden, som då möjligen har samband med själva nedslaget. Det är de här två stenarna som man lättast eller har störst chans att hitta här. Den här finns det mest av i morenen här och sen den här har man också liknande chans att hitta. Sen finns det en del sådana här strukturer i berghällar som man kan se, en här kallad slagkägla som man ännu inte har hittat här kring Södertjärden, men som borde finnas här. På flera ställen borde man hitta, men ingen har ännu hittat det. Och sen har vi också en så kallad impaktitsmälta då, som är en berg med som vid nedslaget har delvis smält och då avkylts väldigt snabbt, så att det här materialet har inte hunnit bilda kristaller, utan det har bildats nästan i glas. Så, ja. Men som sagt, att exempel på alla de här så finns i den här kompendien som jag hoppas vi kan få upp på Meteorians hemsida. På Meteorians hemsida så finns det också pdf-er att ladda ner, där det finns förklarat de här olika vad man kan hitta och hur de ser ut. Det finns bilder där i dem. Och jag har idag förevisar jag också en sammanställning som jag säkert kan be någon i Meteoria-sektionen att lägga dit på hemsidan, så att man kan hitta den där. Jag önskar dig lycka till. Tack. Yeah, that's how it is.
Jag har träffat Ari Lähtenberg och han är här och ska berätta om tranor och fåglar i allmänhet här på Södra Fjärden. Vad har du sett för fåglar här idag då? Mestadels är det nog tranor, det är kanske 5000 tranor som står ändå där på åkrarna. Sen har det varit några rovfåglar, blåtjärhög var en och sen det var lite tidigare, det var så en pilgrimsfalk. Jag råkade inte se den, men det var en annan fågelskådare som var där och han sa att han sett den. Den har varit en till rovfågel som har varit här för några dagar. Ganska sällsynt fågel i Finland ännu, en pilgrimsfalk. Hade ni möjlighet att se om den var märkt? Det har jag inte sett. Nej. Nej, det vet jag inte om den är inmärkt eller inte. Hur många tränor har man sett som mest här på Södra Fjärden? No, som mest är det 8000 och det var för några år sedan. Men nu då man räknade, det var det på torsdagen då, så det var 4835. Exakt. Det var exakt, just. Okej. Ja, det där... Alltså det varierar från år till år lite så att hur många är det. Det beror på det att är det sent eller tidigt då man har tröskat. Om man tröskar tidigt så är det mera. Och så, sen om man tröskar lite senare så är det inte så många. Till exempel just nu i höstas har man tröskat ganska sent. Så det kan vara att antalet kommer inte att vara så rekordstort. Och sen en annan sak som har att göra med det är det att hurdant väder man har. Alltså om det är så svaga, varma, milda, sydliga vindar så är det mera. Och sen om det är nordliga, kalla vindar eller vindar från nordöst så de på sätt och vis flyger förbi. Ja, hur är det just nu? Är det så att en del har varit här färdigt och flyger vidare och andra är på väg hit, kommer som nya hit? No, lite händer det så att det kommer hit och sen fortsätter det. Men mestadels händer det så att det kommer mera och mera och mera. Och sen i slutet av september, eller innan det blir oktober, så då försvinner de nästan på samma gång alla. Och det händer i hela landet. Alltså, de väntar på passlig väder för att flytta vidare. Och så då vädret är passlig så försvinner de. Ofta man frågar vart flyttar de här tranorna. Ja. Och det är nu så att finska tranor flyttar till sydväst Europa, till Frankrike eller till Spanien. Och sen en del flyttar till norra delar av Afrika. Det är Algeriet, Tunisien och Marokko. Och sen nu vet man också att några finska tranor övervintrar i Israel. Och antagligen största delen av de tranor som finns här så de går till Andalusien, till Spanien. Ja. Och då de flyger härifrån så de flyger först till Baltikum och sen de flyger till Tyskland och sen över Frankrike. Och man vet att de flyger nästan direkt över Paris och sen fortsätter de till Spanien. Ja. Tack så mycket, det var intressant. Vet du om det finns skarvar här i insjöarna eller är det bara här i kusttrakten? No, det är bara på kusttrakten. Alltså då de flyttar så kan man se på stora sjöar där i inlandet också några som vilar där. Men mestadels är det på kusten.
Hur ser du i kikan? Vad ser du där? Mestadels är det nog tranor, men det tycks vara en blå kärrhök också där. Det är hane och sen brun kärrhök också. Det är en hona. Alltså det är sådana rovfåglar som man ofta på hösten eller sen sommaren ser här på Söderfjärden. Och just de här kärrhökar och då kan det dyka upp också några sällsyntare arter av kärrhökar. Till exempel stepphöken kan man se då och då till exempel. Joo, siinä on kaksi putkaa varten. Sehän on niinku kalibroitu samaan paikkaan, että se voisi olla kattoa tai sitten tietokoneella ohjata se määrättyyn paikkaan. Talvella saa sitten loppujuttu vaan 50. Johan, du är här med teleskopet nu. Vad väntar ni att ni ska kunna se ikväll? Ja, ikväll så väntar vi att vi ska kunna se månen förstås. Den stiger upp efter ett par timmar. Och sen ser vi ju stjärnor och galaxer. Galaxer är ju samma som Vintergatan. Vår Vintergata är en galax. Sådana finns det många av i världsrymden också. Den kan vi se på. Och sen finns det ju nog andra sådana här objekt också som är intressanta. Är det någonting som det här observatoriet har varit först med att se? Nej, inte vad jag vet inte. Men om man skulle vara den första som ser en komet så skulle man ju få ge den sitt eget namn. Så skulle man ju bli för evigt känd i historien. Har ni redan tänkt ut vad det ska heta? Kanske heter Meteorien? Ja, det ska vara ett bra namn. Tack ska du ha. Tack. Joo, tulppa on irti sen takia just ettei käveleminen tunnu, mutta se on vähän... Tiedän, että on uppo niin, että siitä on raskuva uppo niin, että joudut. Vähän, että on mennyt kiinni. Tjena, det har varit ganska. Så svårt det ser ut så långt bort. Det är ju
nog hem. Där brukar vi köra runt och tigga nu. Ja, vi ska ta stöd. Ja, Han är pratat med dig.